Hej mina darlings och välkomna till ännu ett avsnitt av mina 24 days of Christmas. Och idag ska vi prata om var julskinkan kommer ifrån. Det och lite till ska vi ta reda på i dagens avsnitt mina darlings. Som vi redan tagit reda på så är kokt skinka på julen ingen nyhet, utan det åts kokta grisar redan för flera tusen år sedan bland de forntida germanska hedningarna. Och detta var speciellt under vinterfirandena, då man kokade djur som man åt och offrade till gudarna, varav det kokta svinet har överlevt ända till vår tid. Men att offra och äta griskött under julen var väldigt vanligt under julblåten, och detta gjordes i guden Frejs ära, som i germanska hedniska traditioner var kopplade till just svin och grisar. Särskilt en tradition som kallas för sonargölter, ett offer som användes för att avlägga heliga löften under julfirandena, där man la sina händer på grisens borst och avlade löftet. Men traditionen med att äta just djur under jul försvann efter kristandet, då julen firades med fasta och man fick bara lov att äta fisk och bröd. Sen när väl julafton kom åt man ofta gröt, eftersom Sverige var otroligt fattigt plötsligt efter kristandet. Sedan med att ha dekorerade grishuvuden under julmiddagen bland borgarklassen under 1800-talet sägs härstamma från samma hedniska traditioner som vår julskinka gör. Under de här traditionerna bar man in svinets huvud på guld- eller silverfat med ett äpple i flabben för att fira just guden Frej. Så egentligen är julskinken en urgammal hednisk tradition och offer till guden Frej, och symboliserar inte Jesus i något avseende, precis som allt annat. Tack så mycket för att ni kollade mina darlings på detta avsnittet. Jag hoppas att ni tyckte det var lite intressant och att ni blev lite hungriga. Så ni får prenumerera och inte glömma att trycka på den lilla klockan så ni inte missar morgondagens avsnitt. Så sov gott och låt det vara en stilla natt, så ses vi igen imorgon mina darlings.